jag försökte provocera folk. Ja, ja. Eller sådär. Så förbered er på det. Gömmer er i ryggsäckar. Eller ha dem synliga. Och helst kan ni ha genomskinliga ryggsäckar. Så man vet att det inte är något farligt. Men vi vill inte göra något farligt. De som vill göra något farligt står där. Och det är de polisen skyddar. Det är de som är farliga. Vi får se hur det blir. Så lycka till med demonstration. Vi ska ta det väldigt lugnt. Vi ska skandera. Och vi ska utöva den svenska demokratin som är som bäst. Det vill säga vi ska säga vad vi tycker. Och det är det precis som Sverige är känd för. Man säger vad man tycker om andras åsikter. Låt er inte provocera. Ta det lugnt. Men tala klart och tydligt vad ni tycker om dessa rasister som håller på att ta över våra gator. De är inte välkomna hit och det är därför är vi här. Ja, det är väldigt, väldigt, ja, det är väldigt, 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 väld
Backel är lite hjälp. Vi kommer in med buller och boll. Och ni ser mig att det är helt säkert. Jag är helt övertygad om det. Jag var ju med här på Nytorget för ett halvår sedan eller år sedan nu. Vi är här för att stanna, ni ser ju. Vi kommer tillbaka. Nästa gång vi står på den här delen så är jag helt övertygad att vi kommer mot Sveriges tredje största parti. Vänta nu. Vem är du? Varsågod. Vem är det här? Utanför. Ut! Jag är press. Vadå press? Du har inte rätt att vara här. Jag är rätt! Ut! Nej. Inte här innanför det här området. Där ute. Ser du inte vad det här är eller? Ut! Jag har press, men inte här. Jag har spärren. Nu får du lyssna istället. Du får göra ditt jobb, men du måste lyssna på oss. Väl och skolan som arbetsmarknad har varit en delstuga för den självutnämnda samhällseliten att testa diverse teorier om transformering, genus, könsmaktsordning och klasstillhörighet. Och resultatet är förödande. Vår skola, som en gång var i världsklass, är i Det kom det över 1000 människor som ville lyssna på oss.
Och då har vi faktiskt sett ut de här när vi var ute i EU och så var det faktiskt väldigt många som kom och sa att ska EU. Det har vi inte sett någon enda gång. Jag tänkte prata lite, vad har vi sagt under den här EU-turnén? Vad har de varit de viktigaste frågorna som du har drivit? Alltså det är alldeles uppenbart tror jag, och det gäller nog för alla som på något sätt följer den här valrörelsen, att detta är ett val som står mellan fortsatt stor massiv asylinvandring å ena sidan eller satsningar i välfärden. Där vi har sju partier i Sveriges riksdag som vill fortsätta föra den här ansvarslösa invandringspolitiken. Och vi har ett parti som inte har en motvikt mot detta omskriven och det här Sverige. Det är vad det här målet handlar om. Det är massinvandring eller välfärd. Vi har ju lite skämtsamt faktiskt sagt att i riksdagen nu så finns det sju stycken enfrågepartier. De har ju en enda fråga. Det är den här kostnadsamma asylinvandringen. Men det har inte hänt så mycket alls, utan det enda parti som under den här mandatperioden har lagt något skarpt förslag om att avskaffa den så kallade pensionärsskatten, det är faktiskt vi. Och vi lovar det igen. Och när vi lovar någonting så gör vi det på riktigt. Vi menar det på riktigt. Att om vi får inflytande efter valet som hålls imorgon, så kommer vi att se till att den här djupt orättfärdiga straffbeskattningen av landets pensionärer upphör så snart som det bara är möjligt. Alltså, det är ju inte så tack, Jimmy. Men det är inte den enda saken vi gör för pensionärer naturligtvis. Vi har ju ungefär 200 000 pensionärer som lever kanske bara på sin garantipension som har det väldigt knapert. Vad vill vi göra för dem? Det är inte skattesänkning här med den viktigaste frågan. Ja, men det är lätt som i diskussionen att man betraktar alla äldre, alla pensionärer som en slags enhetlig grupp. Men så är det ju inte, utan det finns de äldre som har det väldigt bra ställt. De är ju såklart väldigt bekänt av den här skattesänkningen. Men det finns också de på andra kanten. Ta för given idag, som vi åtnjuter idag. Den har byggt upp av de som har pensionärer idag. Då tycker jag att det skamligt. Det är ovärdigt ett välfärdssamhälle som det svenska. Utan om på ålderns höst behöver stöd av det samhälle som de själva har byggt upp, så kan inte samhället ge dem den pension som det går att leva på. Det är att vi måste höja garantipensionen. Vi vill höja garantipensionen med 10%. Det ger nästan 800 kronor i månaden till en garantipensionär. Det är en del av det. En av de viktigaste frågorna som vi har tagit upp är naturligtvis hur vi ska skapa arbetstillfällen i Sverige. Och det är väldigt glesbygd och landsbygdspolitik. Det kanske inte är så viktigt att prata här på Södermalm. Men hur ska vi skapa arbetstillfällen i Sverige? Ja, det man kan se är att den regering som vi har idag, som vi har haft i 8 år, har fått en väldigt ineffektiv politik som kastat ut miljard efter miljard efter miljard i ineffektiva åtgärder.
förut. Hon är Stockholms stads ordförande. Kommer sitta i stadshuset efter den 14 september. Och jag fick en fråga vem hon kan tänka sig samarbeta med. Och jag tänkte faktiskt bolla över den frågan till dig med, utan att du vet vad hon sa. Vem kan du tänka dig sitta, samarbeta med i riksdagen efter den 14 september? Vi kan höja ljudet lite grann här, naturligtvis. Det finns ingen partiledare i något av de andra partierna som har varit ute på en sån här omfattande valrörelse. 100 orter på 5,5 vecka. Vi har haft Björn Söder och de som har varit ute i 65 orter, tror jag. Vi är en folkrörelse som marscherar mot riksdagen, och vi kommer bli det tredje största partiet den 14 september. Nu får du fortsätta med högt volymen. Ja, jag ska göra ett seriöst försök här utan att... Nej, för det har varit fruktansvärt slitsamt. Men om du ringer om en vecka så ställer jag upp igen, det lovar jag. Det har varit fantastiskt att vara här i Södermalm idag. Jag hoppas att ni utnyttjar er demokratiska rätt imorgon och går och röstar. Det har jag redan gjort. Det här, mitt namn är Jörgen Fornlund. Det här är Jimmy Åkesson. Vi har haft en fantastisk kväll här som tredje största.